Välkomna till tredje avsnittet, och nu ska jag se om jag kan säga rätt, till Studio Salo. Jag har fått lite rättat att det heter inte Salo som vi säger på skånska, utan Salo. Vi befinner oss i Katalonien fortfarande, en del av Spanien som gärna vill vara självständigt. Och idag lite kyligare, molnet, men med två rätt trötta spelare tror jag, Behrang Safari och Oskar Lewicki. Magnus Persson kör rätt hårt med er. Ja, det har varit några hårda dagar. Så det är alldeles rätt, vi är ganska slitna, får jag säga. Generellt, är det lite längre pass än i fjol? Ja, det har det varit det, och nu är det första säsong också, så det spelar väl in, men det har varit rätt tufft. Samtidigt så har vi extra lång tid på oss i år i och med att vi inte har någon svenska kuppen och så här, så det, jag tycker det är helt rätt. Ni har råd att köra ner lite längre så att säga för att nå en formtopp längre fram? Ja, precis. Alltså, man får ta träningsmatcherna för vad de är ändå. Det är klart man vill leverera och göra bra prestationer, men samtidigt så är det inte nu som vi ska vara som bäst, utan det är längre fram i mars-april. Jag tänker, Behrang, du kom förra sommaren och då kom du dessutom skadad och fick liksom köra rehabträning. Känns det skönt för dig att, och är det på ett annat sätt att komma in i en riktig försäsong så att säga? Ja, jag vet inte. Det är det väl, alltså jag menar, i slutändan så är det när man väl ska spela första matchen, det är då man ska känna sig att man är fit liksom. Sen självklart så är det annorlunda att få börja med laget från början, ny tränare, och få vara med liksom och lära känna alla spelare och så här. Så det är klart det är nytt, och men det är bara positivt. Det är klart vi funderade lite alla kring, du fick ju kramp ett antal gånger i höstas, så du nämnde att du hade haft besvär med det genom karriären. Mm. Tror du ändå att det påverkades någonting att du kom in lite tufft alltså i säsongen? Det är klart, jag har inte sprungit runt med kramp genom alla matcher. Det är oftast de två, tre första kanske, innan man får liksom den här rytmen. Sen så är det ganska lugnt. Brukar kunna kontrollera liksom, men det är olika. Så det är inget som jag lägger jättemycket fokus och vikt på, att alltså, det skulle på något sätt störa min fotboll liksom. Men när jag väl är i form, då är det inga besvär. Jag tänker, Oskar, du har ju varit i fokus på dubbla sätt. Du har det ständigt snack om framtiden och utgående kontrakt och så vidare. Hur har vinterfönstret varit? Har det varit lugnt? Det har varit lugnt. Det är liksom inget man vill gå in och snacka om så här som spelare, utan det då min inställning hela tiden varit att jag ska stanna kvar i Malmö, och tycker det känns jättebra och fått vara skadefri nu ett bra tag, och det gör att självförtroendet växer och man känner sig mer trygg och så här med allting egentligen på planen, och ja, känns riktigt bra nu i början här och hoppas det blir en riktigt bra säsong. Ja, det var ju också en del. Din form var något som diskuterades väldigt mycket upp och ner, fram och tillbaka i fjol. Jag tycker det känns som att du har startat på en väldigt hög nivå i år. Är det någonting du känner av själv också? Ja, jag känner väl att jag ligger lite längre fram i fysiken. Och det är väl framförallt för att jag har fått vara skadefri. Så man kunnat köra på utan några bakslag och så här. Och det gör i sin tur också att man blir... Ja, man blir mer självsäker på sig själv med bollen, och man blir mer trygg i att man orkar ta längre löpningar och allting. Så allting hänger ihop, tror jag. Magnus Persson har ju pratat mycket om, lite, faktiskt med oss också, om hur ni ska spela, och har pratat mycket om det viktiga att hitta diagonalen, hitta långa passningar. Jag tycker att man ser mer av det från dig redan nu än vad man såg i fjol. Har jag uppfattat rätt? Ja, det är möjligt. Jag försöker ju ta till mig det han säger, och jag tycker själv att det känns väldigt bra och inspirerande med Magnus här, och lite nya idéer och så här som vi vill få fram, och det, ja, för min egen del känns det bra. Jag tycker det ser bra ut för laget också. Behrang, din roll har han också pratat en del om. Han har ju pratat om att högerbacken är den lite mer offensiva så att säga. Är det någonting som passar dig också, att du kanske inte ska löpa lika mycket? Alltså jag har ju spelat i båda positioner, även när jag spelade i Basel. Så när vi hade en tränare som körde med lika spelsystem, så det passade bra. Alltså det funkar i båda två. Det är inget, jag vet att när jag är, som sagt, när jag är i form och när jag är fit, så kan jag löpa på bra där också. Liksom. Det spelar ingen roll, det spelsystemet. Jag känner bara att jag är en spelare, om jag nu spelar så ska jag göra någon nytta. Jag ska
Jag ska hjälpa till laget liksom. Det är väl det som är målet i slutändan. Vissa delar av det här sättet att spela påminner om det som Allan Kuhn kanske försökte implementera i början av förra säsongen. Vad är det som gör att ni kanske är bättre rustade denna gången att spela högre upp i banan? Det är väl kanske att vi har blivit ännu mer samspelta. Sen så var det väl så här också att förra året så åkte vi på några smällar rätt tidigt och det gör att skapa en viss osäkerhet. Och det gör kanske att man faller tillbaka och safear lite. Det är tidigt än på säsongen liksom. Det kan ändras. Tänk och så här fortfarande i vårt sätt att spela. Men det, som sagt, från början nu här så känns det väldigt bra och det hoppas det kan fortsätta så. Det är ju små förändringar i truppen och en som då har skett det är ju att en av Kofi Adu har försvunnit. Och det förändrar ju på något sätt balansen lite grann i mittfältet. Ni spelade ju en hel del tillsammans i fjol. Blir det ett annorlunda sätt att spela om du spelar tillsammans med en mer offensiv spelare så att säga? Ja, det är klart att min roll skiljer sig lite då. Nu så med Erdal och Magnus som är tillgängliga just nu och sen kommer AC så är de väl lite mer offensiva än vad Adu var egentligen. Och det gör ju att mitt ansvar blir ännu mer defensivt och att de får ta ännu mer större ansvar offensivt. Så det är klart att min roll skiljer sig lite beroende på vem jag spelar. Är det så att du är lite bekvämare i den rollen? Ja, lite grann är det väl. Eller det är väl där mina styrkor kanske kommer fram lite mer. Så det är helt riktigt. Jag vet, i någon intervju sent i höstadsbranschen så pratade, när du pratade framåt så pratade du lite grann om struktur och taktik. Gjorde du det? Ja, det faktiskt. Jag har det på band. Nej, det var något tv-snack. Jag tänker lite grann så här, när vi tittar på träningarna nu så känns det som, det är två saker. Det är längre pass och kanske mer struktur. Uppfattar jag det rätt? Ja, alltså framförallt så intensiteten på träningarna är hög. Allt som vi gör nu, han vill att det ska vara med kvalitet. Det finns en tanke bakom alla små övningar. Även om vi skulle spela kvadraten så är det inte för att Lacha har roligt, utan det finns en tanke med det också. Och det är liksom i alla övningar liksom, är det som har någonting med vårt spel kanske att göra. Liksom. Och det är väldigt bra, för det blir skillnad på träningar. Det blir lite tuffare. Man är fokuserad på ett annat sätt i varje spelmoment, i varje övning, i varje passning. Liksom en vanlig passningsövning är inte som man joggar runt längre, utan det är högt tempo. Liksom, och det är riktigt bra. Det är lite roligare att träna det också? Det blir det. Det blir mycket roligare att träna. Alltså, träningar med hög kvalitet, det är oftast de som är de roligaste. Det känns när man är färdig efter en träning och man känner att fan idag, det känns liksom. Och då mår man som bäst också. Och det har det gjort än idag, fram tills idag, så det är bra. Så till sist då, det är, som vi sa, det är väldigt små förändringar i truppen. Det är tränarbytet då så att säga, och det kanske inte påverkar spelargruppen så mycket. Känns det som att ni är, vad ska vi säga, mer svetsade, att ni har nytta av det här, att ni har spelat ett år tillsammans? Nej, jag hatar alla i det här laget. Jag vet inte riktigt vad jag känner mig utanför. Nej, det känns jäkligt bra tycker jag. Jag har varit här nu i 2 år och det var många nya som kom då samtidigt som jag kom. Och många nya som kom strax därefter också. Och det har väl tagit ett tag att få ihop det. Jag tyckte vi fick ihop det bra mot förra året där hela gruppen och hade en fin harmoni. Och sånt som Saffe kommer in och verkligen... jag tror han har mer att hjälpa laget på utanför planen än på planen, även om han är en bra fotbollsspelare. Så är han fantastisk utanför. Men de är riktigt komplimanger. Det är jättekomplimang. Han är jättehärdig utanför. Bjuder på många skratt. Men Saffe, det var nöjd. Den har jag inte hört innan. Har du inte hört det? Det hålls mycket internt. Men det är intressant. Om jag får göra en bedömning så tycker jag att många... När du kom underskattade nog dig och att du var en av lagets absolut viktigaste spelare under förra säsongen. När du kom in, det måste jag. Ja, det var jävligt bra. Tack så mycket. Så fint. Riktigt bra. Ska vi avsluta så snitt? Och jag får säga också att de sista matcherna när vi fick många skador och sånt, han tog ett jävla ansvar. Han tog ett stort ansvar. Ja, faktiskt. Men ingen smeknamn på honom, något sånt? Nej, jag har inget. Nej, Levitsky brukar jag säga, men det är ganska... Med detta avrundar vi av för idag. Stort tack till Oskar Lewicki och Berang Safari för att ni kom till vår studio. Lycka till på lördag. Tack själv. Tack Max.